Hej och mycket välkomna till finaldagen på SM i bordtennis i Eriksdalshallen, Stockholm. Vi kommer få se semifinaler i både herr- och damsingel, där bland annat Jörgen Persson går in mot stora överraskningen Robert Eriksson från Helsingborg. Vi kommer också få se finaler i både herr- och damdubbel, där toppsidade paren båda har gått vidare till final. Och allra sist idag så ser vi naturligtvis finaler i både herr- och damsingel. Mycket nöje!